Mitt namn är Dennis, jag är uppväxt i Östersund. Har bott lite på Frösön också. Nu är jag tillbaka på Karlslund. Liten familj, jag, mamma och syrran bodde tillsammans. Tycker om att kolla på sport, utöva sport. Mat, film, serier, kompisar, familj. Brukar åka utomlands om jag har tid. Upptäcka världen, nya platser, nya kulturer. USA tycker jag är häftigt. Varit i New York och i Florida. Så det var häftigt.